restaurang Norra Brunn, där vi dessutom hittar söndagsöppet Ad Malberg. Vad är det för människor som jobbar på Statistiska centralbyrån? Alltså är det sådana som när de går ut och dansar så får de sin partner så här: går du hit ofta, sällan eller aldrig? Jag kommer aldrig in någonstans överhuvudtaget i den här stan. Det är alltid kö när jag kommer. Jag vet inte vad det beror på. Alltså. Blir du insläppt någonstans? Ja? Nej. I ditt fall är det ju rätt så klart vad det beror på. Men... Jo. Men i mitt fall, jag vet inte, men alltså här i Stockholm, det är likadant överallt. Jag kommer från Simrishamn, där är de himla glada på restaurangerna. Vi har bara en, Hotell Svea heter det. De är skitglada när man kommer där. Ja, ja, välkommen. Men här i Stockholm, så var jag en kom och försökte komma in, så står det alltid en man i dörren som har, ni vet, sån som inte får ihop benen. Som ser ut så här. De har alltid sånt ansiktsuttryck som Loa Falkman i Slagerfestivalen. Och så när man närmar sig så säger nej, du kommer inte in här. Nej, varför det? Nej, det är fullt. Och så kommer det 20 man och går förbi. Ja, men det var ju fullt, sa det. Ja, men de är stamgäster. Jaha, hur blir man stamgäst? Om man går hit ofta. Jaha, hur kommer man in första gången då? Och så, alltså, man kan prata hur mycket med de här som helst. Det hjälper inte, man kommer ändå inte in. Slut på den förbannade så här. Du kommer inte in. Alltså, just du. Därför du är J som är hjärndöd alltså. Ja, då är det inte mycket att tillägga alltså. Jo, jag kommer alltså ifrån Skåne, det hör ni, ja? Ja, det hör ni. Kommer du också ifrån, kanske? Nej, inte med sån jävla frisyr. Nej, det har vi inga såna. Nej, såna har vi inte i Skåne. Nej, jag kommer från en stad som heter Simrishamn. Jag vet inte om ni känner till den. Nej, det gör ni inte. Den ligger på Österlen. Österlen känner ni säkert till, för det gör alla stockholmare. Alla stockholmare älskar Österlen. Jo, det är sant. Alla ska ha hus på Österlen. Det är det nya nu. Jag har en kompis med mig som kom fram till mig häromdagen och sa att ja, nu har jag också köpt hus på Österlen. Jaha, vad kul, vadå? Asak söder om Växjö. Jag skulle bara veta att vi hade ett kommunalråd i Simrishamn som kom från Växjö. Han kallades för Lappajävelen! Det har blivit väldigt populärt med den här brända markens taktik nu på alla möjliga områden. Jag menar, sossarna till exempel lämnar tillbaka alla våra tvångssparade pengar innan semestern. Det är jätteschysst. Men sen kommer borgarna i höst efter valet. Men var har ni pengarna till våran budget? De har vi gett tillbaks. Nej, hörni, sossarna idag. Jag skulle vilja likna sossarna vid mjölken. Man tar bort mer och mer av innehållet, men man fortsätter ändå kalla det för mjölk. Alltså. De nya minisossarna, ni med bara 0,1% socialism. Men... Däremot Saddam Hussein tycker jag är en riktig hedersknyffel, eller hur? Visst är Saddam Hussein en sån riktig fin kille som har ställt upp för världen. Håller du inte med mig om det? Det gör du inte. Jo, men det tycker jag förstås. Jag tycker han verkligen har ställt upp när det gäller... Vet, i detta fiendevakuum som har uppstått när hela östblocket har gått i konkurs. Va? Vi behöver fiender, vi behöver fiender. Då kommer den hyggliga kille och erbjuder sig frivilligt som fiend. Vi behöver ju inte ta en sån som George Bush, va? Som hela sitt liv har kämpat för att bli nummer ett i världen. Och när han blir nummer ett, vad händer? Hela kommunismen bara går i konkurs. Utan han har med saken att göra. Han står ju där. Ja, men det är som att rycka påsen från en stomiopererad. Han vill bli hjälte. Han kan inte bli hjälte om han tar en fiende. Och då kommer den här hyggliga Saddam Hussein och säger: Jag ställer upp som fiende. Jag är både arab och muslim och jag har mustasch och allting. Det funkar skit. Och alla blir jätteglada. Alla bara kastas över Saddam Hussein. England och Frankrike och allihopa. Till och med Danmark. Ja, visst. Till och med danskarna skickar trupper till Persiska golfen. Men det hade nog inte Saddam Hussein räknat med. Tänk er, vet ni, när danska trupper kommer vandrande genom den saudiska öknen i riktning mot den irakiska gränsen, va? Med skägg och hårnät. Och en backhoff mellan sig där.
glatt sjungande. Vi är röda, vi är vida. Som barn fanns det inte en idrott jag inte prövade på. Alltid med samma checka, checka entusiasm. Och alltid med samma tarvliga, tarvliga resultat. Alltså bara det fanns inte en idrott jag inte var sämst på. Jag var usel på redskapsgymnastik. Jag var usel på löpning. Och jag var genom usel på orientering. Men där sprang Astrid som var bäst i klassen på rutin. Och där sprang hon i skogen så här. Men jag var glad om jag överhuvudtaget hittade skogen vi skulle orientera i. När man skulle lära oss att livrädda i simningen, minns ni det? Då slängde de i en sån här gummidocka på till botten på bassängen. Och så var gummidockan, om man inte räddade gummidockan på en minut, var gummidockan död. Och det vill jag bara säga så här många år efteråt, till mitt försvar, att den var redan död. Den levde, den var bara gummi, den levde aldrig. Det var inte mitt fel. Åh herregud, jag var så dålig. Alltså jag var, så fort jag överhuvudtaget kom in i gymnastiksal, för jag är i koma. Ja, det gjorde jag. Ja, och där kom gymnastikfröken och så här. Nu ska vi hoppa över plinten. Alla barn, det kan vi inte fröken, för jag ligger i koma. Herregud. Ja, men är det för sorgligt? Och det där gröna gymnastikgolvet. Kunde det där gröna gymnastikgolvet som liksom var gjort för att man skulle skrapa upp knäna och händerna på det. Och det gjorde jätteont. Kommer du ihåg den där smärtan? Det var en sån här brännande smärta. Kommer du ihåg det? Och eftersom man var kille, kan jag tala om för dig som inte är kille väl. Det är svårt att se bland med långhåriga allihopa. Ha? Men om man var kille, då fick man inte säga att det gjorde ont. Fast det gjorde jätteont, va? Utan man var tvungen att kasta sig upp så här. Hä? Det gjorde ingenting. Jag kände inget alls. Passa mig då, Berra. Passa mig då. Alltså jag lovar att det satt någon jävla psykopat uppe på skolöverstyrelsen som hade hittat på de där jävla gröna golven och så här. Nu ska barnen göra sig riktigt illa på mina gröna golv. Jag lovar att den killen, han var gift med flårtanten. Ja, det är bra, Hugo. Hoppas de slås ordentligt. Och sen ska de få skölja flår i 2 minuter. Jag var så jävla dålig, eller hur? Jag var sämst. Och flickorna kunde åtminstone skylla på att de hade mens. Jag hade flickor i min klass som hade mens 28 dagar i månaden. Jag försökte också. Fröken, jag har mens, jag har det. Jag är ett medicinskt mirakel, fröken. Jag har mens. Nej, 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 sa hon. Det är ingenting att skämmas för att man har hemorrojder. Har ni tänkt på detta förresten, att vi svenskar, vi blir alltid på ett speciellt sätt när vi kommer utomlands.
En svensk utomlands som får frågan, where do you come from? Han svarar så här, well, I come from Sweden. Det är liksom inte med någon större stolthet. Och så blir vi på något sätt, vi förvandlas alla till någon sån här dagisfröknar på något sätt. Well, in Sweden we have 5 political parties. It's the Social Democratic Party and it's the People's Party and it's the moderate, vad fan heter det, Gathering Party eller någonting. And every third year we have a choice. Yes. And we have lots of rules and regulations and very much parking guards and fart controls and everything. Jag tycker det, och det är likadant när det kommer utlänningar hit, så blir vi på ett speciellt sätt. Jag hade i nu i maj månad så hade jag besök av en amerikansk tjej som jag skulle visa runt i Stockholm. Och det var en sån här jättefin försommardag, ni vet när solen skiner från klarblå himmel och båtarna guppar på den här riddarfjärten, vad den heter. Och vi gick, hon var från USA, så vi gick på Skansen och äppleträden blommade. Och hon gick omkring som amerikaner gör sådär, oh I love this, it's so fantastic, no this is beautiful, it's so gorgeous. Och själv så går jag en halv meter bakom och säger, yes, but you should see it in November when it's raining and snowing, then it's not so very beautiful. Men hon bara fortsätter, oh, I love this country, it's so fantastic. Yes, but we also have our social problems here in Sweden. You know, old people at the hospitals, they don't get these höftleds operations done, and it's very terrible. Och när man hör sig själv säga detta så känner man, oh, vad jag är svensk. Varför kan vi aldrig vara lite entusiastiska för oss? Alltså det hade aldrig kunnat hända i något annat land. Man kan ta vilket land som helst. Ta Österrike, ett litet neutralt land som Sverige. Tänk att ni är i Österrike, står och tittar ut över de vackra alpdalarna. Så står en liten österrikare på vid, så säger ni, oh, vilket vackert land! Och så säger han, ja, aber man muss ich erinnern dass Adolf Hitler Österreicher war. Helt otänkbart. Nej, det finns ingen riktig entusiasm, eller hur? Man ser på andra länder, man kan ta nu Östeuropa, utvecklingen i Östeuropa, va? Vilken entusiasm som finns där, Berlinmurens fall och revolutionen i Rumänien, och man känner, jag skulle också vilja sitta på en stridsvagn och åka runt på gatorna i stan och vifta med den svenska fanan när man har klippt ut korset i mitten, va? Och ni vet, med vapen i hand jagar sådana här Securitas-vakter på stan och så. Jo, men jag tycker det är så fantastiskt. Just i Östeuropa, det är liksom det är författare och poeter och konstnärer och sångare och sådana som går i bräschen för revolutionen. Alltså, till och med i Tjeckoslovakien, landets främste dramatiker har blivit president. Tänk er detta i Sverige, va? Med Lars Norén som statsminister. Och Thomas Di Leva som utrikesminister. Och Kristina Lund som finansminister. Ja, jag har satt in en bostadsannons, vet ni det? Jag har satt in en bostadsannons, då har jag. Den lyder så här. Önskas 7 rum, äldre fastighet, högt i tak, krusiduller i taket, balkong, badkar, utsikt över Riddarfjärden. Finnes 2 i västra flämpan. Ja, nu tänkte jag att vi ska bli lite kulturellare, tänkte jag. All right fellows, so let's go! Nu ska vi bli kulturella. Gud, jag håller på att svimma när jag säger så här. Alltså, jag är egentligen författare. Jag vet inte hur många av er som känner till det. Jag vet inte hur många av er som ens kan läsa faktiskt. Men det... Och jag tittar på dig, ja. Ja, ångrar inte du lite att du satte det där? Jo. Känner inte du att du... Han har en flickvän. Eller någon. Som liksom lite lätt har börjat trösta honom strykande på låret så här. Tycker jag fint av dig att du gör det för din pojke. Men kulturell ska jag vara innan det blir paus. Kulturella, alltså, Dramaten till exempel ska vi prata om. Kungliga Dramatiska teatern. Kungliga Dramatiska teatern. Den är kunglig. Ja, det är den. Kungen var där. Han såg kalas i Lundeberga. Han förstod aldrig handlingen. Men på Dramaten sätter Ingmar Bergman upp sina pjäser i scenografi av Gunilla Palmstierna-Weiss. Jag vet inte om ni vet vem Gunilla Palmstierna-Weiss är. Bland annat har hon gjort scenografin till King Lear. Så är det. Alltså, scenografin till King Lear av Gunilla Palmstierna-Weiss bestod av ett enda rött tygstycke. Det var så djupt. Alltså, det tog Gunilla Palmstierna-Weiss ett år att tänka ut en scenografin. Den har husat kärringen under i året. Mm.
Hur satt hon? Hon måste ha såhär blått! Nej! Okej, det var dåligt. Ge mig ett kollektivt bud nu, kom igen. Nu är det så att mina pjäser sätts inte upp på Dramaten. Men det är inte alls därför jag pratar skit om Dramaten, nej då. Hur kan ni tro något sånt? Men mina pjäser sätts istället upp bland annat på Stadsteatern. Där just nu går en pjäs som jag skriver som heter Isbjörnarna. Och jag vet inte hur många av er som har sett den. Den handlar om en... Det är någon som tar foto på mig också. Kom igen, kom igen. Ja, mina tänder är så vackra när det blixtrar. Men... Isbjörnarna, förstår ni, den handlar om Ilse som är 71 år gammal. Man skulle kunna säga att pjäsen handlar om Vättextrasans betydelse för det svenska folkhemmet, förstår ni? Va? Det är så att alltså, Ilse som är 71 år gammal, hon lever sitt liv genom Hemmets Journal, veckotidningen Hemmets Journal. Och i Hemmets Journal finns det nämligen varje vecka en sida som heter Mitt bästa tips, där läsarna får skicka in sina bästa tips på hur man får vardagen mindre grå och tråkig. Och för att ni ska förstå vad jag menar, så har jag råkar det nämligen vara så att jag av en slump, rent av en slump, har tagit med mig en Hemmets Journal. Jag är så spontan. Jag gick alltså förbi en tobaksaffär på vägen hit och hittade denna sprillans nyköpta Hemmets Journal för att improvisera detta nummer. Tokrolig som jag är. Jo då. Ja, nu är jag lite där bara att någon ska kunna se att det är fusk genom att det speglas här bakom. Kan du ställa dig? Fyller hon några också? Ja. Ja, men det säger man inte. Ursäkta, kan du ställa dig? Så bra. Kan du stå så nu? För nu ska jag göra det här så att ni inte ser spegeln att jag fuskar. Och du står så. Och... Fyller du upp riktigt? Nej. Och jag är så jävla kul. Liksom. Och jag är så jävla medelålders också. Det vill jag bara säga, om du fotograferar, att de tänderna var inte äkta. Hey, Jonas getting nasty. Kom ihåg, gamle man, att på Norra Brunn nobody can hear you scream. Och jag kan nå var som helst med den här mikrofonen. Hej, hur mår du? Jag mår bra. Gud, jag har aldrig stått så här på sånt här bord förut. Kommer du ihåg den här? I got life, mother. I got million dollar chance, cousin. I got headaches and toothaches and bad times to like. Jo, nu ska jag börja dansa. I got my guts. I got my... Jo, jag läsa några av de tipsen. För ni ska förstå vilket... För det finns alltså ett klokskap hos det svenska folket som jag inte tycker att man ofta förstår att uppskatta tills rätta värde, förstår ni? Och nu tänkte jag ta och läsa ett par av de här tipsen. För att ni ska förstå hur smart svenska folket är. Ungefär som Björn Borg, va? Han är smart. Jo då, jag träffade Björn Borg en gång. Vet du vad han sa? Han sa så fint. Vet du vad han sa? Han sa så här. Och det tyckte jag var fint. Men jag ska inte ta och läsa alla, men jag måste få läsa min favorit. Min absoluta favorit. Hon heter, det är Kerstin Kar i Tidaholm som har skickat in det där. Och jag föreställer mig att Kerstin Kar ungefär, du, trädde fram ungefär som på Gud gör på Vredens dag, ni vet, när molnen delar på sig och Gud kommer ner så här, du vet. På samma sätt föreställer jag mig att Kerstin Kar kommer. Och Kerstin Kar från Tidaholm säger:
Går bestickkorgen i diskmaskinen sönder i botten? Kan man klippa till lagom stora bitar av en flugsmälla och lägga i? Men tack Kerstin! För helvete Kerstin! Alla dessa år Kerstin! Alla dessa år Kerstin som jag ligger, som jag ligger vaken om nätterna! Och när bestickkorgen, bestickkorgen! Men ni vet att tack vare Kerstin! Den jag undrar nu Kerstin, vad i helvete jag ska göra mina sönderklippta flugsmällare! Och sen är det så att alla har inte så mycket att komma med. Somliga verkar skicka in sina bidrag mest för att få se sitt namn i tidningen. Jo. Jag skulle kunna ta ett av de här bidragen från någon som tror att hon är någon, men det är hon inte. Hon heter Anna Maria Svensson. Ni kan få telefonnumret senare eller adressen om vi vill åka till henne och sparka in en dörr. Det går så här från denna flicka som alltså tror att hon är någon. Så här går det. Ett utmärkt förvaringsutrymme till långa och smala grejor. Vad är det för långa och smala grejor kan man undra? Får man om man sågar till ett avloppsrör i lagom längd? Och fäster det i förrådstaket? Vilket jävla förrådstak! Med hjälp av krokar och rep. I detta kan man sedan förvara familjens fiskedom, blomsterpinnar, hockeyklubbor, skidor och stavar. Ja, mer var det inte. Och där var Anna Maria Svensson. Fitt jävel! Ja, det är fyra olika kommuner som vill begrava Greta Garbo. De kan inte komma överens. De får väl dela på henne. Men det finns naturligtvis en femte spekulant. Vad ska du ha för henne? Så mycket? Ja, jag tänkte ställa upp urnan på Sommarland, vet du. För folk står runt omkring och kastar boll på den. Ja, hos mig säljs individen i centrum, vet du. Och sen finns det ett folk till som jag alltid har beundrat. Det är amerikanerna. När jag var liten, jag ville vara amerikaner. För de har liksom, de har den här ambitionen och framåt annan som du och jag saknar, va? Jo, men då, visst har de det. Du vet, amerikanska idrottsmän, det är liksom I want to be number one, I want to be the best, I want to be the champ. Svenska idrottsmän, så ja, jag är jättenöjd om jag kommer bland de sex bästa. Och amerikanska filmer, de har alltid sådana namn som Top Gun, Top Gun med Tom Cruise. Alltså, tänk att den gjorde i Sverige så hade den hetat En i ledet. Jo, ja, men jag beundrar amerikaner, alltså. Och man kan titta i den här Guinness rekordbok, va? 9 rekord av 10 i den boken är amerikanska. Det är helt, och det är inte bara såna idiotrekord, alltså. Du vet, det finns fullt såna idiotiska rekord i Guinness rekordbok. Jag vet inte, du kanske har provat på något, men det finns den här, den som har stoppat in flest varma golfbollar i röven på sin katt och såna, liksom den stilen, va? Och det är givetvis amerikaner som har, jo, det är amerikaner som har såna. Men alltså, ni kände till den sporten? Ja, du hade. Jag var, jo, men jag var inne på det att du hade provat där. Jag såg det. Jag tänkte, den mannen har jag. Jo. Och det, ja, du behöver inte demonstrera. Vi förstod ändå. Nej. Så, jo, men alltså, amerikaner. Men alltså, jag tänker mig, även på de riktiga rekorden. Det är amerikaner som har dem också. Alltså, ni vet, den som är längst och störst och tjockast och fetast och flest fingrar på vänster hand. Och flest siamesiska tvillingar mellan jul och nyår. Alltså, alla sådana rekord har dem. Det är helt fantastiskt. Och jag har en särskild favorit bland de här. Det är han, världens fetaste man. Har ni sett honom? 600, du har sett honom. 635 kilo väger han. Och nu kan man tycka att det är inte roligt där med fetma och sånt. Men jag tycker det är beundransvärt att ha 635 kilo. Förstå vad som ligger bakom detta. 600. Och den här mannen, han är taxichaufför till yrket. Och det uppstår enast 2 frågor. 1. Vad har han för bil? 2. Var sitter passagerarna?
635 kilo. Vet man, ser honom framifrån. En bild. Det är liksom bara lite hår längst upp. Och sen är det den här magen som väller fram i olika sektioner. Och man undrar, var får han sina kläder ifrån? Vem syr byxorna? Alltså bara gylfen är flera meter långt. Så här. Och så läser man om den här mannen som visar sig att han är gift med en helt vanlig kvinna som väger 53 kilo. Och de har två barn. Hur har detta gått till överhuvudtaget? Jag menar, hur har han fått ordning på de grejer som behövs? Och liksom tänker in i hennes situation när det är dags där. 635 kilo närmar sig. Nu är det dags här. Det är dags igen för att träffa. Ja, men det är ju fruktat. Det är ju rena tortyren. Han kommer 635. Jag menar, i ett sånt läge kan jag förstå att kvinnor fejkar orgasm. Och jag hatade träslöjd när jag var liten. Alltså jag gjorde det. Jag hatade träslöjd. Jag hatade att fila. Jag hatade att sandpappra. Och jag hatade att göra smörknivar. Och när man hade filat och filat och filat och sandpapprat och sandpapprat och sandpapprat och äntligen var färdig med smörkniven och gick fram till träslöjdsmagistern med den, som naturligtvis hette Folke, så bara drog han över det med fingret så här och sa, ja, du får nog ta ett tag till med ettan sandpapper. Jag höll på i 18 månader med en smörkniv man kan köpa på Konsum för 3 jävla spänn. Och tro inte att smörkniven när man köper på Konsum är särskilt lena. Nej då. Egentligen borde man gå fram till expediten och säga, ja, du får nog ta ett tag till med ett sandpapper. Och jag har en vision. Jag har en vision. Om att jag träffar Folke igen. Och då ska jag köra upp en smörkniv i arslet på honom. Och då vet jag vad han kommer att säga. Och jag vill avsluta med att säga, ta mig. Gör vad ni vill med mig, slå mig, älska ihjäl mig, gör det. Min enda önskan är att ni ska vilja ha mig, så ta mig. Er helt och hållen befall mig. Jag vill tappa kontrollen, äg mig. Älska mig, dyrka mig, åtrå mig, döda mig, ta mig. Vad väntar ni på? Berör mig. Få mig att gråta, se mig som ingen har sett mig för. Kom till mig och jag skänker er tröst. Och jag lyssnar så bra. Stanna kvar en liten stund och låt mig tro en kort sekund att det har betydelse att jag finns till. Kom, kom och ta mig. Kom, kom och ta mig. Kom, kom och ta mig. Nu.